now. Hang tight and do not let anyone pass your boat. A new quarantine crew with full security detail will be there at 2100 hours. Repeat, backup will be there by nightfall. Så det där är i stort sett vad hela det här spelet går ut på. Det går ut på i stort sett är bara att bygga ihop den här motorcykeln. Och av någon konstig anledning så spelar min farsa skithög musik ner i rummet som ligger typ under mig. Men ja, som sagt. Ta sig härifrån, för bilen blev liksom stul. Bara nej! Kom den jävla hycklar och bara, nej vadå? Så det var spelet går ut på. Nu blir det en till cutscene. Mycket cutscenes. Nu i början i alla fall. Hold on, honey. Everything's gonna be just fine. Daddy's gotta go get a few things. Daddy, I don't feel so good. Can I have some more of that medicine now? I can't give it to you too early, honey. It's dangerous. You'll get too much. Can you fix the motorbike, Daddy? Daddy can fix anything. Så nu är det dags att leta upp alla delar till hojen. Vilket inte är så jävla svårt. Och innan jag glömmer. Nej, jag hade... Åh, jag hade en fixare. Gjorde det onödan, förlåt. 5 bike parts. Så nu är vi bara ut och leta samtidigt som vi kan rädda lite survivors. Och det kan ju vara jävligt bra att ha det här kombovapnet. Eller ha ett kombovapen, eftersom kombovapen är de... Yeah. Kombovapen är de... Eller är det bästa man kan använda mot... zombies och psykopater. Främst psykopater faktiskt. Men också bra på zombies. Och här har vi en slägga. Vilket är också är bra. Ha, men nu ska vi ut och leta delar till motorcykeln. Och jag lär komma på ett sätt att tjäna pengar, men jag kom på ett nu. Det är en survivor som man får mycket. Men första survivor man kommer hitta i spelet kommer vara rakt framför oss alldeles nu och stå på en bil. Den här cutscene kan jag nästan prata igenom för den han gör och trampar på. Shh, nu spoilar hela skiten. För jag är pro, jag är pro. Spoilar hela skiten. Jag fattar inte varför de kallar getingar för queens. Men, ja.
Pro. Jävlar vad pro. Men som sagt, första surviven kommer stå alldeles framför oss nu. Och det är nog, om du frågar mig, eller ja, man måste ju rädda han så. Jävlar vad spoiler grejer nu, men jag tänkte säga att han är den viktigaste survivorn i hela spelet. För det är han. Döda alla som står där. Så nu, snabbt upp, snabbt upp. Upp, upp, upp. Prata med. Men de är ju borta. Kom igen, det står två zombies runt dig. Du måste ju kunna ta det förbi dem. Nu då, upp. Där såg ni varför han var så jävla viktig. Och nu hoppar jag över varför, men slagträt också. Den här är Dek. Det här är Kuk. Han äger liksom pawnshoppen. Och inne i varför han är så viktig, det är för att inne i pawnshoppen så finns det en grej som vi måste köpa av den scen i där. Jag skyndar lite med texten här för att jag ville jag ville ta mig från zombiesarna. Men ja, vi lär ju fixa pengar. Så tjena Bob. Han är också en bra survivor, han kan vi gå upp till. Men jag tror att om inget annat så borde de survivors som ska vara här inne. Ja. De här är typ, man får typ massa pengar av dem. Så vi räddar dem. Gemini och knock knock. Somebody out there! Jag gillar inte Fausto. Så ni vet. Fan vill bara öl. Men här då. Han vill ha två eller till och med. Jag dryger apa. Nice, hör du. Skit nice. Har du spytt ner mina skor och slagit ner det? Stick with me. Så anta att vi drar med dem till safe house nu på en gång. Så att vi liksom får de där pengarna så vi kan använda dem. Åh, creep öga. Sen är det bra att peppra på Y för att följa dem efter den och stannar de inte upp och slåss med massa zombies. Still there? Men det känns så jävla konstigt att han springer så fucking sakta. Jag är van vid Dead Rising 2. På Dead Rising 2 så är jag level 50. Vilket är högsta leveln. I det här är högsta leveln bara level 5. Men i alla fall. Jag är van vid att kunna springa skitans fort. Och det kommer man aldrig kunna göra det här. Bara lite snabbare tror jag. Jag vet inte.